Stefan, Herman. Årets förebild, hur känns detta? Omtumlande skulle jag säga. Alltså det är jättestort för mig att kunna vinna ett sånt här pris. Och det är inget som jag har tänkt på egentligen, att kunna ta hem något sånt. Så att, ja, det känns fantastiskt. Vad var det för tankar du hade i huvudet när du fick höra ditt namn? Ja, vad hade man för tankar då? Ja, det, ja, vad ska jag säga? Jag tycker att det är stort. Och det är inte ofta jag tappar fattningen för sådana saker. Jag brukar tycka att det går rätt så lugnt. Men det är häftigt. Och att det är någon annan som har bestämt det här. Att det är jag som ska ha priset. Det är jättekult. Om du jämför det med till exempel liksom i Rio, hur det var där och det här priset, om du jämför de två, vad är störst? Ja, men jag tycker det är två helt olika saker. För att i Rio är vi ett lag som har kämpat tillsammans för att komma någonstans. Och nu står man lite mer själv då, även om jag såklart har jättemycket folk runt omkring mig som har hjälpt till för att jag ska få priset, i form av att när man skapar nybörjarläger och träningar och så är det inte jag själv som gör det, långt ifrån. Men man står själv i rampljuset och får svara på alla dina frågor och stå för konsekvenserna liksom, på ett annat sätt. Så att det är annorlunda. Hur ska en bra förebild vara, hade du sagt? Oh, ja, hur ska en bra förebild vara? Som du? Ja, jag vet. Ja, jag tror man ska bjuda på sig själv väldigt mycket och kunna vara personlig och på något sätt försöka stå för det också. Att kunna ge tid av sig själv också. Jag försöker det. Säkert inte bra i alla ögonblick då, men... Du lägger ju ner väldigt mycket tid. Hur kommer det sig att du gör det? Jag kollar inte så mycket på tv. Kanske det. Det är det som är hemligheten. Ja, jag vet inte, men jag tror lite så här att man lever en gång och jag vill ha väldigt kul medan jag lever det här livet. Och jag tycker att rugby är en fantastisk sport som ger mig väldigt mycket, och att ge tid på det, visst, det har ju svurit några gånger också, men det är allt som oftast roligt, och då är det inte så svårt. Mm. Rugbyspelare finns det inte jättemånga av. Vill du få fler rugbyspelare? Ja, det är därför jag håller på. Och att när man första gången jag gjorde en så här nybörjarläger och försökte få till folk, det var för att vi skulle skapa ett lag i Köping. De andra gångerna är för att vi har haft en vikande trend gäller antalet utövare i våran sport, och det ville vi vända. Och skämt sagt brukar jag säga att ska jag kunna fortsätta spela rugby så måste jag skapa mina egna motståndare. Och det är väl en sanning med modifikation såklart. Men lite i det här, så ska jag fortsätta utöva en sport så måste det finnas någon att utöva den mot. Och med såklart. Grattis än en gång. Och ha en fortsatt trevlig kväll. Ja, men tack så jättemycket. Tack.